heter Love is a bad word. Hörni, nu har jag fått mina gäster hit till studion. Jag ska prata och intervjua Joel Lindholm och David Lundberg. Jag frågar Joel och David, hur ska jag presentera er? Varifrån kommer ni? Att är det Ålands natur och miljö? Nej, sa David, det är en klimataktion Åland Facebookgrupp. Berätta, David. Berätta. Jo, men det blev så att jag startade den gruppen här för en månad sen eller något sånt var det väl. Har liksom den här sommaren har varit fantastiskt och härlig och soligt och hett och vindstilla och barnen lärde sig att simma och det var liksom fantastiskt, men samtidigt väldigt mycket ångest bakom där också med hur liksom ingen regn, ingen odlingar och det växer dåligt och liksom den här klimatångesten att klimatet förändras och det står hela tiden i tidningarna och det händer inte så mycket och jag höll på att fundera vad är det bästa jag kan göra för att lindra min ångest i princip. Så någon natt när jag låg vaken lite och så tänkte jag, men det finns ju grupper i Sverige och sånt, jag startar en åländsk, jobbar lokalt så här, en åländsk grupp, Klimataktion Åland och så blev det så. Och sen så ringde du Joel Lindholm och frågat, vill du vara med? Ja, precis. Jag, det var lite diskussioner. Innan gruppen så började med en så här messenger-tråd. Där jag visst pratade med Joel som jag träffade någon gång innan. Vi kände varandra inte särskilt mycket. Men, och några andra jag träffade som Simon på Ålands natur och miljö. Vi var kanske 6 stycken som jag skrev så här, hej. Jag mår dåligt, kan ni hjälpa mig? Nej, men vi måste göra någonting nu. Det är liksom, det här är på väg åt helvete. Vad ska man göra? Och så började vi diskutera. Och där sen så skrev jag så här, men man ska starta en Facebookgrupp kanske. Ja, men det är bra. Och så Simon Holmström sa, men den kan heta Klimataktion Åland kanske. Och så blev det, så var det. Ja, fantastiskt. Det gick ganska snabbt då, från tanke till handling. Ja, jag tänker... ja, det kanske är den så. Nej, men alltså, hur kan man mest påverka miljön? Det är nästan genom att påverka andra, tror jag. Ringa på vattnet liksom. För jag och min pappa igår äntligen skaffa grön el. Så det är liksom tagit ett tag. Men, och så kanske han pratar med någon och så pratar någon med någon. Så att den här gruppen, tänker jag, man måste komma utanför sin bubbla också. Det är det som är det svåra, att alla våra Facebook-sidor är som små bubblor där jag ser massa klimatuppdateringar, du ser en annat och någon annan och tredje, men det är där också. Men just kommunikation och sprida tankarna och det där med och jobba för en vettig framtid för våra barn och alla andra. Det är ju jättebra. Joel, berätta lite. Varför hakar du på den här idén? Hur viktigt är det här med klimatet för dig? Alltså för mig har ju det här varit viktigt under väldigt många års tid. Sen i nästan 10 år nu har jag varit intresserad av det här. Främst från att jag varit intresserad av vilda djur och naturens välmående från början. Sen har jag läst mycket, följt mer runt omkring i världen vad som händer riktigt. Men jag har aldrig riktigt kommit ur den här min egen bubbla. Jag hittade aldrig riktigt någon som, vem ska jag ta itu det här med? Och sen kom David i mitt i allt, i precis rätt stund och kontaktade mig. Alltså jag visste inte riktigt var jag skulle börja. Jag visste att nu måste jag börja göra någonting. Jag hade tänkt under en längre tid att jag måste börja med någon form av nästan aktivist. Det var nära att jag skulle hoppa på ett Greenpeace-fartyg där i ett kedje. Oh. Men jag gjorde det aldrig. Nä? Jag fortsatte här på Åland för jag trivdes så bra här. Bytte jobb där, jobbade på Indigo och det var lite samma veva. Ja, egentligen. Det kan också man säga. Du försökte kanske lindra det med alkohol och förtränga allting. Liksom, jobba på. Man kan ju ibland känna att man är, jag orkar inte med det här och försöka för ge upp. Liksom. Har du varit så någon gång i de faserna? Att man bara ska ge upp. Ja, man har ju varit där några gånger. Och man vet absolut inte vad man ska göra. Man vet inte var man ska börja. Det kan vara mycket runt omkring en. Man har mycket planer som händer hit och dit. Jag har ju alltid jobbat mycket. Och jag har alltid lagt jobb i första hand. Liksom. Det har alltid varit min grej.
Men just när jobbet har glidit för långt ifrån mina grundvärderingar så har jag måste börja byta, så att säga. Och nu blev det kedja att jag jobbar allt för mycket. Jag kunde inte ta itu med mina grundvärderingar. Så jag började jobba lite mindre. Och sen började jag även på Emmaus, där jag verkligen får jobba med mina grundvärderingar. Möter jag tillvara på matsvinn, jobba lokalt och ekologiskt. Och i den vevan så börjar vi med hela det här. Men jag tycker även om den här biten att man är ganska nere hela tiden när man håller på att tänka på klimatet just nu med alla bubblor och liknande. Mm. Och då höll vi på att snacka. Alltså egentligen så kom vi aldrig in i den här gruppen från början, utan jag och David höll på att tala om att starta någon form av festival som vi skulle kalla någon klimatfestival. Och så pass? Okay. Ja, det var där vi började. Ja, så var det. Ja. Okej. Okay. Och så höll vi på att bolla den idén ganska länge. Ja, så var det. Och sen så kom vi fram till att okej, men du startade den här gruppen, jag kom med i den. Och där började vi dela nyheter med varandra. Och det här var det intressanta när många av våra bubblor möttes. Och alla läste sina nyheter. Och så mitt i allt började vi samla dem på samma Facebook-sida. Mm. Och det blev så relevant, för då kunde vi också dra ihop det med alla ålänningar som är intresserade av det här. Då kan du gå in dit och säga, vi håller på att diskutera idéer där. Över hur kan vi gå vidare med det här tillsammans? Den här idén finns, den här idén finns. Och det är det som klimataktion egentligen från början var grunden till. Ja, det är skönt att... nu är vi 200 eller någonting så här medlemmar. Men jag kan tänka mig att det är många ytterligare på Åland som... tänker på sådana grejer, men just inte heller vågar ta upp dem. Jag tycker det är jobbigt, obekvämt att prata om, för folk gnäller och sådär. Men att, att man känner, okej, det är flera som tänker som jag, det kan ju vara bra också. Mm, mm. Jag tänker, hur stort, alltså, för jag ska ju vara helt ärlig och säga att jag hör ju till dem som inte har tänkt så mycket på det här med klimatet. Jag lär mig jättemycket nu när du pratar här om det här, men jag är ju själv den här som tänker att ja, men jag köper det där och jag kör bil på det här sättet och jag liksom tänker inte så mycket på hur det blir sen i framtiden. Hur upplever ni liksom sådär att ålänningar överlag reagerar på det här? Och hur viktigt är det att ålänningar liksom får koll på det här med klimatsmart och hur man ska tänka? Ja, det är viktigt. Åland är ju som knappt en fis i rymden förstås, sådär. Men det var någon mätning 2017 i Hufvudstadsbladet, jag kommer ihåg, att Åland har störst koldioxidavtryck i hela Europa. Och det är pinsamt, ja. Om det har något att göra med... Ja, men så var det i alla fall. Och det borde man ju ändra. Och istället för att vara det, så skulle man vara den här ön som är helt eller koldioxidneutral, eller liksom man var en förebild för massa andra länder på samma sätt som vi har varit förebild för det eller liksom det här med militär och, eller vet du, demilitariserat och F, ja, du vet det. Ja, jag vet precis. men att vara en förebild, och samma som man hör i Sverige, så här, Sverige är så litet land och sådär, men just man kan vara en förebild, och samma som en sån här liten grupp, det är viktigt att visa, det kan göra mycket att man visar en bra förebild för andra liksom, och påverka på det sättet. Mm, mm. Har ni stött på patrull då? Har ni fått reaktioner från människor som har varit så här, vad håller ni riktigt på med? Alltså, vad är ni för några? Alltså, vi har inte riktigt... jag har inte pratat med så våldsamt många. Det blir mycket skanderande på Facebook. För där sitter man liksom, fan, har ni det? Men sen när man sitter på fikabordet så där, det är inte alltid man tar upp det. För det är liksom personligt, och det är som att man anklagar dig till exempel. Om jag säger, ja, vad gör du då? Ingenting, okej. Okay. Man måste göra det på något smidigt sätt och få någon diskussion och få, ja, man måste ju få som personer som dig och själva börja tänka. Man kan inte tvinga på något så här, nu borde du börja cykla till jobbet eller så här, du borde, utan man måste gå på något sätt, gå baklänges, komma så att folk själva får upptäcka så här, oj, det här är nog jävligt viktigt liksom, och så där. Har ni gått så pass långt att ni har skapat fake profiler på Facebook för att anklaga folk? Nej, men man borde ju köra den där liksom som alla ryska troll, ja, precis. Det är en bra trollaktion, Åland. Vi ska prata mer med David och Joel. Vi släpper lös Common Feet, John Legend, här med låten Rain efter det. Ska vi fortsätta prata klimat? Du lyssnar på Vakna med stil. Klockan, den är 7:15.
Så heter kanalen du lyssnar på. Klockan den är 8:20. Med mig här i studion har jag David och Joel från Facebookgruppen Klimataktion Åland. Vi pratar om klimatet och hur viktigt det är att tänka klimatsmart här på vår planet. Jag tänkte vi skulle prata lite om det här med så här, allmänheten, om de som sitter och lyssnar nu på oss och så tycker de så här att nej men, Joel och David har nog vettiga poänger, de är kloka människor och sen, men så funderar man vad kan vi göra som privatperson för att påverka det här? Joel, vad kan man göra i vardagen? Alltså det bästa skulle jag säga att börja med, jag vill påpeka det som vi talade om tidigare också, om att det som ska vara bra när man kom in i hela det här biten med att bry sig om klimat och liknande, som nu då om någon har värderingar på, ja men vi snackar bara någonting konstigt helt enkelt. Mm. Så var det ju det att som jag kände det hela var det att det skulle ha varit roligt om någon ska steppa upp då och sagt att okej, men vi kommer att hjälpa dig helt enkelt. Fråga oss helt enkelt, vi vet att det inte är så lätt helt enkelt. Och det är den här biten som det handlar om nu, som vår plan var med Klimataktion Åland. Att vi ska försöka hjälpa varandra istället. Det är att ge kunskap kanske. Mm. Och även utbildning. Och att fatta de här besluten. Det finns väldigt många här på Åland. Speciellt inom Ålands natur och miljö som har brunnit för de här frågorna under en väldigt lång tid. Men som jag ser det så är det väl att börja se över sin... Speciellt nu till Black Friday. Många kommer det är säkert flera som inte gillar oss just nu. Ja. Men det är väl det att se över sin konsumtion helt enkelt. Och det är det som det talas om. I olika rapporter säger man att vi måste minska vår konsumtion med 50% fram till 2030. Med hälften? Med hälften. Wow. Det på hela planeten alltså. Över hela vår planet ska vi minska med 50%. Det låter så här spontant, tänker jag. Det är 2030, det är 12 år dit nu. Det låter som jättemycket att minska 50% på konsumtionen. Är det rimligt, tror ni? Eller är det liksom något sånt som man har bara tagit från luften och tänkt att det här är idealet? Men sist och slutligen så tror inte någon på det egentligen. Eller vad så på ett sätt så är det helt orimligt, känns det nog. Men om man tänker på... vad vi är kapabla till så är det ju helt enkelt. Alltså jag menar, händer det någon katastrof eller kris så människan liksom adapterar sig efter situationen och vi skulle ju kunna bo i tält liksom och äta kottar. Nej, inte så länge kanske. Nej, men så att det handlar väl mycket om och förändra i huvudet på sig själv och andra och få det var jag precis nybliven medlem på Ålands natur och miljö, var där på Café Planet och ett sånt här evenemang och där det nämndes att jag nu för tiden började bli, det känns som att det är lite trendigt att vara miljömupp eller ha elbil och ha liksom att det är lite att det är just så då styrs de krafterna att det plötsligt börjar bli trendigt att ha och samma kläder eller inte köpa massa nya kläder och sy sina egna saker och reparera skor och att det blir lite coolt att ha haft en iPhone i 5 år liksom och sådär. Så det kan man ju hoppas och då kan det liksom ja, så att det är ju möjligt men man måste ju jobba mycket på det. Jag tänker så här alltså för att det här, nu kommer jag att ställa en jättesvår fråga till er men jag tror ju att ni har svaret på det kanske i varje fall, vi kan ju se vad det blir men alltså jag tänker så här att som vanliga matbutiker de borde ju vara medvetna om det här problemet tänker jag och borde man inte då kanske ta bort helt som plastpåsar en första grej till exempel och de har ju lite försökt ersätta med biopåsar men varför inte ta bort allt på en gång? Varför är det så att varför finns alltså sån här som plast är kvar i butikerna till exempel? Alltså det är väl en stor del handlar om vad jag ser, det som jag minst gillar i butikerna är all den här plasten runt alla grönsaker. Det tycker jag är ett ganska stort problem. Men sen igen så vet jag också att det är enligt livsmedelsstandard och ur lagstiftande livsmedelssynpunkt så måste man ha vissa grejer i plast. Kanske vi måste börja luckra upp det här tankesättet på något vis och se om det går att göra på ett annat vis till exempel. Vi behöver väl kanske inte ha plastpåsar heller i butikerna. Man kan bara fasa ut dem helt enkelt. Men det här handlar ju också om att man från lagstiftande håll kanske inte vill
göra det så kraftigt innan det är dags till den slut, tills det kanske blir en slutgiltig åtgärd. Mm. Utan då ger man möjligheten att för konsumenterna och oss själva att välja att okej, vi slutar med det här nu. De finns en stund, men sen kommer de fasas ut helt enkelt. Mm. Mm. Men sen har vi också det här problemet att om man tar bort all plast, så vad gör vi våra biokassar av då? Och då blir det igen att vi börjar kövla skog eller någonting annat. Det här... Så det är ganska svåra frågor. Ja. Det bästa är då att man till exempel använder lådor som matvarorna har kommit till exempel in, så att säga. Mm. Eller att man återanvänder så mycket som möjligt. Mm. Det här 50%-målet är inte så svårt egentligen. Om man börjar tänka efter sina egna handlingar, liksom att kan jag ta 50% mindre, så klart att du kan sluta med 50% av maten. Det blir ju lite tufft liksom. Alla bara deppar. Ja, det är en vecka utan mat och en vecka med. Men sådana saker som kanske inte är lika viktiga, som du sa David, om att ja, man kanske har en iPhone i 5 år istället för ett år, så att säga. Mm. Och redan där hade ju sparat in åtminstone en del. Då har ju inte använt 5 telefoner på 5 år, utan då har använt en. Mm. Så redan där hade ju fått ner konsumtionen lite åtminstone. Mm. Mm. Ja, det låter ju smart. Jag tänker alltså, jag gillar det att man skulle vara en vecka utan mat och sen det skulle vara bra. Men sådär, vi har lite behandlat det, men lite sådär ändå att hur ska man nu sen tänka kring den här klimatfrågan? Var det liksom rimligt att börja? David sa att man kan inte liksom påtvinga någon att börja cykla till jobbet och sluta använda bilen, men någonstans kanske man ändå kan lite plantera ett frö. Var ska man börja med att ta en biopåse i butiken istället för en plastpåse till exempel? Eller en sak som är superenkel och som alla det borde vara lag på, det är att man går och klickar grön el på sin elförbrukning på Ålands Elandes lag, eller så kan man ännu bättre köpa åländsk vindkraft som privatperson också. Och så då är det helt grön el, för det gör jättemycket för koldioxidavtrycket, och det utgör att det investeras i mera solpaneler och sånt om man betalar för det. Så det är jättelätt och kostar 0,065 euro liksom per kilowatt eller någonting. Det är ju ingenting det. Eller det blir liksom kanske om man har en konsum. Jag pratade med farsan om det igår och han sa att vi hade ganska hög, 3000 euro, att det skulle kosta 100 euro mera på 3000. Alltså det blir liksom några, jag är ingen, matte inte. Nej, men det är mycket i alla fall. Det är inte så jättemycket ändå, om man tänker att det är ju ändå en bra grej. Och det är så lätt att göra. Mm. Nej. Och sen, ja, vad är det mera som är bra, enkla grejer att göra? Ja, no. Om man vill skippa bilen en stund. Ja. Man kan åka, jag har gjort till exempel så nu att jag försöker åka buss en gång i veckan åtminstone, och sen försöker jag få det till fler gånger. Igen där tänker jag min 50%, att kan jag få ner min bilkörning med 50% till exempel. Mm. Ett problem som jag kan känna, som jag upplever när jag ibland försöker tänka lite klimatsmart, det händer lite nu och då, men det är att jag upplever de här bra grejerna då, ekogrejer och klimatsmarta grejer, så mycket dyrare än de här mindre klimatsmarta. Och jag tror att många kan dela den tanken med mig, och det är ju någonting kanske som man skulle borde försöka på något sätt få ner, att priserna skulle gå ner lite på de grejerna, eller vad tänker ni? Ja, man borde ta från de billiga, höja priser på dem och sänka på liksom den ekologiska. Man behöver ha skattereglering på något sätt, så att det är dyrare att köpa dålig miljöovänlig mat liksom. Mm. Mm. Och på tal om mat, så är ju kött en stor, otroligt bra kossan. Det är det där med metangas. Det är koldioxid, den stora liksom växthusgasen, men sen också metangas är väldigt, den är mycket potentare och har större effekt, och det kommer mycket från korna när de lever då. Så om man äter vegetariskt åtminstone en gång i veckan, så det borde man kunna göra, men ja, hellre äta kött en gång, minska köttkonsumtionen, dryga ut maten med mera grönsaker och gå liksom stegvis mot mindre kött. Även om det är åländskt, så är det också påverkade klimatet. Är det alla former av kött? Det är också kyckling och fisk och sånt, eller är det rött kött som du pratar om då? Det är väl framförallt, det här är Joels bit. Nö. Ja, det är bra. Släng över det till Joel, det är bra. Bara tack för den. Ja, men nötkött ses väl kanske vara den största boen i det här. Sen kommer gris
och kyckling och sen fisk i den ordningen. Mm. Men jag håller med David att man försöker bara hålla en köttfri dag i veckan åtminstone. Mm. Alltid, man kan alltid börja där. Mm. Och det är ju inte för mycket begärt. Och det finns ju också, vet jag, substitut cornfärs till exempel. Vad jag jättemycket såhär när min sambo sa att vi testar cornfärs, och så var jag såhär, ja men cornfärs, vad är det? Och så testade jag det. Så att man i taco krydda och allt det, och det smakar ju som köttfärs. Det var, alltså jag fick ju precis samma feeling när jag åt min fredagstaco som när man äter det med köttfärs. Ja. Ja. Bara att cornfärs är mycket bättre för miljön. Ja. Det är inte riktigt samma... Men konsistens, nej, men ja. Det finns de här kornbitar också som är väldigt kycklinglika, som jag gillar väldigt mycket. Mm. Som är också kornbitar jag kan rekommendera. Mm. Grytor och grejer. Yes. Vi ska prata lite om manifestationen som är på gång här också. Men vi tar in nyheter. Klockan, den har blivit 8:30. Vakna med stil, lyssnar du på. Klockan den är 8:25. Med mig här i studion har jag Joel och David från Facebookgruppen Klimataktion Åland. Vi pratar om klimatet och hur man ska tänka klimatsmart. Nu tänkte jag prata lite om den här manifestationen. Jag har fått en luntlapp från Jessica på Ålands Natur och Miljö som berättat att ni har en manifestation på gång den 6 december. David, berätta lite, vad är det här för någonting? Runt om i världen började ju protesteras och skanderas mot hur allting fungerar och sådär med miljön och vad man lägger pengar på. Så men vi ville se om folk kommer och liksom börjar samlas och visa på stan. Det är bra att synas lite i media och folk går förbi och sådär. Och uppmärksamma att det är hög tid att börja agera för en liksom hållbar framtid idag. Som privatperson och som företag och allt. Och politiker, påverka politiker. Så att det är liksom då att man synas och får mera genslag, eller vad man säger. Sådär, Joel. Ja, helt enkelt att visa att vi finns. Mm. Och att, vad ska vi säga, vi vill bjuda in alla att ta del av det vi håller på med, så att säga. Vår plan var väl, som jag kallade, mysradikalism. Mysradikalism, okej. Okay. För att det känns ändå inte som att vi på Åland vill riktigt gå all in och börja spraya väggar. Nej, liksom, och kasta tomater och ja, på människor. Nej. Och vara riktigt arga. Nej, nej. För det är inte så vi kommer att göra någon förändring heller. Nej, nej. För att den enda förändringen som vi känner att vi kan göra är det att vi bjuder in alla och så försöker vi ha det bra tillsammans. Mm. Vi håller på att fundera på lite olika grejer än. Vi har väl ingenting riktigt klart. Men vi ska se lite vad som händer. Vi vill bjuda in till att dels kommer vi att hålla en del tal. Mm. Men dels vill vi också ha en form av utbildningstillfälle där vi bjuder på fika och sånt till sådana som kommer förbi. Så en av våra planer var det att man tar med sig vi som är aktiva, som vet att vi kommer att komma på det här. Mm. Så vi kommer att ta med fika till oss själva och en person till om någon vill lyssna på vad vi har att säga. Liksom. Mm. Att man gör det ändå inbjudande, mm, men samtidigt att man får ta del av de här tankarna som vi har. Mm. Och vårt tema för den här manifestationen var just konsumtion. För att den 6 december, så som jag har känt till det, så är en dag där många ålänningar åker över till Sverige för att shoppa. Ja. Det är som ålänningens Black Friday, ja, den riktiga. Jag har redan boka in den där dagen, för den är ju liksom, i Sverige är det en vanlig torsdag. Men ja, här är den liksom röd och jag har varit så här att ja, men vi kan nog få köpa julklappar och grejer till Sverige den dagen. Men okej, okay, nu, det här blir spännande. Nu ska du övertyga mig att inte fara. Ja, det kanske var därför som Finlands regering lade den här skatteåterbäringen senare i år än tidigare. Som ett straff till oss ålänningar. Ja. Nej, men det kan ju hoppa in lite här, liksom just istället för att köpa prylar då, så finns det, man kan köpa tjänster, du kan köpa massage, du kan ge en så här kuponghäfte till din sambo, jag ska städa och laga mat, så kan hon ta dem och så här och använda vid tillfällen, eller man kan det finns många, man kan gå på bio, man kan köpa en kajakkurs. Man, du paddlar redan kanske något, men man kan liksom göra sånt som där man får upplevelser liksom, istället för fysiska saker och kläder och sånt. Som, det är svårt, det är roligt att köpa grejer tycker jag också, men vi kan liksom inte riktigt fortsätta som vi gör. Vi lever som att vi har en
oändlig planets tillgångar på planeten, men det är liksom ändligt med tillgångar, så att vi lever utöver vad som finns, så att det är på väg åt skogen lite sådär. Men ja, vad var vi? Konsumtion och manifestation, ja. Men berätta lite om den här manifestationen med, alltså det är den 6 december. Är den för alla? Är det gratis? Var kommer ni att hålla hus? Var kommer folk att hitta er? Alltså planen är att vi ska vara på Torggatan 9. Okay. Det blir väl, är det Kompassen där, David? Ja, det är väl där, ja. Ja, ungefär. Och den planen är att vi håller den mellan klockan 13 och 15. Vi börjar klockan 13 med att ha en samling. Det tar alltid lite tid att samlas allihop. Och sen håller vi några tal. Sen tänkte vi vill ju ha lite skanderande och skyltviftning. Det höjer lite till med sån här. Den där radikalismen i myset, så att säga. Så vi funderar väl, marschera runt lite där och vifta lite med skyltar och sånt här. Och sen blir det fika då, en form av utbildningstillfälle. Det kommer väl även att vara julmarknad då, om inte jag missminner mig fel. Det kommer det att vara. Och det är ju en intressant form av konsumtion där vi faktiskt konsumerar någonting som är åländskt och mer hållbart, eftersom det är tillverkat här, så att säga. Sen är det ju frågan då, att kan man konsumera de produkterna av återvunna material eller ge dem vidare till exempel, så skulle det vara ännu bättre, så att säga. Nej, fortsätt bara om du hade någonting. Ja, jag tänkte på de här julklappar som du berättade om, David, att man har tjänster eller liknande. Jag brukar ganska ofta ge som en gåva en använd bok, och sen när man läser den så ger man den vidare som en gåva. Det är också en sak som man alltid kan använder sig av, att man ger sina gamla grejer som en gåva till någon annan, eftersom man oftast har, när man börjar leta, massa grejer som man inte behöver. Sen om den andra personen behöver den, det är ju en annan sak men då har man en gåva att ge vidare. Men det där är spännande att du säger att man har massa saker som man inte behöver. För före vi flyttade nu till huset så har vi bott med min sambo på 20 kvadrat, och vi insåg när vi flyttade till den här 20 kvadrats lägenheten att vi hade alltså svarta sopsäckar fulla med kläder, med grejer, med skor, med teknik, med allting som man aldrig har använt. Men när vi bodde större så kändes det någonstans som att ja, men det där kanske man behöver. Och när vi flyttade sen till 20 kvadrat och inte kunde ta med oss allt, så fick man ju börja sålla bort vad är det man inte behöver. Och nu har vi bott ett år där och vi har insett att vi klarar oss bra på det som vi tog med. Man behöver alltså inte så här mega, mega mycket. Och det är just det som du säger, att oftast så har vi mycket mera än vad vi egentligen behöver. Och det är intressant det där också, för att någonstans så är vi medvetna om det kanske, men ändå så är det många som fortsätter att köpa. Det är lite spännande på det sättet. Ännu förrän jag lämnar er, varför nu när de sitter och lyssnar, varför ska man komma på den här manifestationen? Nu ska ni sälja in det här. Ja. Nu ska ni liksom få alla ålänningar att komma. Det blir ett spektakel. Det blir ett spektakel! Ja, det är planen. Vi ska ha roligt också. Alltså det är det som det handlar om. Som vi anser det hela, som vi alltid har ansett kring det här, är det att okej, det finns så mycket negativitet kring det här, det skapar så mycket ångest och liknande. Vad som än händer, så låt oss åtminstone ha roligt under tiden som det händer då, i så fall. Vi kan ju vi försöker förbättra, och under tiden så kan vi lika bra ha roligt. Och är man en sån som har minsta så här lite klimatångest, så är det ett bra tillfälle att komma och träffa andra och sprida ut sin ångest. Och liksom, det känns mycket bättre när man pratar med andra. Sen när jag startade den här gruppen har jag mått mycket bättre. Liksom. Och så där, när man får dela med sig och prata med andra. Så fantastiskt, fantastiskt. Med de orden så säger vi tusen tack David och Joel för att ni kom hit. Och stort lycka till med hela det här projektet. 6 december är det alltså klockan 13 till 15 på Torggatan 9, visst var det så? Yes. Det stämmer. Tusen tack för att ni kom hit. Tack så mycket själv.